Jag befinner mig i Köping, Carl von Scheeles hemstad. Mannen som uppfann syret. Och ja, luften är frisk. Jag är på strålande humör och nu ska vi dela ut resepresentkort. Häng på! Åh, Romeo! Julia, och Julia, eller jag menar Marie-Louise. Släpp ut ditt hår så jag kan komma upp. Fast jag kom på att både du och jag är korthåriga, så jag kommer inte komma upp där. Ja, det går inte. Nej, men vi kanske kan prata så här, du och jag. Absolut. Hej, Daniel. Hur står du till? Bra. Jag ser vem du är. Vad härligt. Nu får jag se er. Välkommen. Jag ska inte flytta in här, jag lovar. Nej, jag börjar fundera, kanske. Men jag har med mig lite annat här. Så här är det, Anna. Ja. Du har vunnit i vingvinsten. Ja. Så du har vunnit resepresentkort. Bra. Vart skulle du vilja resa någonstans? Alltså jag är från Colombia så vi skulle jättegärna åka dit. Grekland. Åh, jag älskar Grekland. Targa. Vad vill du resa? Det är inte så svårt att svara på. Island. Gärna till Italien. Varsågod och dra ditt guldkuvert. Stort grattis till 43 480 kronor att resa för. Hur känns det? Åh, grattis. Det känns jättebra. 21 740 kronor att resa för. Tack, tack. Stort grattis till 65 220 kronor. 21 740 kronor att resa för. Wow! 21 740 kronor att resa för. Vad härligt! Gud, vad härligt! Stort grattis till 21 740 kronor att resa för. Så på skalet till 10, hur glad är du? 1000. Nej, är det sant? Ja. Åh, vad glad jag blir. Det glädjer mig verkligen. Ja. Mm.